En kväll blir jag sugen på piling. När jag äter ett par av glassen trycker Jonas börjar lysa upp lite över rutan och jag tappar aptiten. Jag drar in min piling i frysen för att åtnjuta den senare. Morgonen efter när jag skulle äta upp pilingen kände jag efter första tuggan hur mina kroppsdelar ramlar av, en efter en.